Ja, nu, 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 nu. Wow. Vart är de? Där nere. Var är de? Där nere. Wow, vart fan tog den vägen? Wow, den var rann. Den kommer inte att agera. Den kommer. Vart är den då? Det är den vi har. Jaha, vart är den då? Där. Ja, då har han alla. Där har han alla. Ja. Åh, jävlar. Jävlar. Så sjukt. Jävlar. Sjukaste jävla fisken alltså. Det är galen med det. Det här blir ett låt nu.